När Järvsö Fax presenteras inför sin allra sista tävling har han flera gånger om bevisat att han är tidernas bästa kallblod. Där har ju liksom fantasin inte räckt in. Nej. Det var mycket pusselbitar som föll på plats sagt att han kom. När jag som mest behövde. Järvsö Fax är en sann travlegend. Följ med bakom kulisserna på sagan om den mest framgångsrika kallblodstravaren i världen. Drömmen om Järvsö Fax, måndagen den 29 juni, klockan 8 på Horse One.